Ska inte tro det blir sommar om inte Ebbe kom ut. Och Ebbe han kom ju så ut. Och då blir ju sommaren salut. Och Ebbe han är ju så vacker. Och Ebbe han är söt och rar. Han är ju en blåpannan Amazon. Vackraste vingarna i stan. Och Ebbe han ville så gärna ut ur sin bur komma ut. Och nu är han i vår stjärna. Den vackraste fågeln i rut. Na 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 na. Hej då. Du vill ringa Matte Annika. Du vill ringa Matte Annika. Mamma Annika. Du vill ringa mamma. Mm.